Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det faktiskt en stallvlogg tänkte jag mig. Och jag är på väg till stallet då. Jag ska rita ut på min lilla Miris. Jag ska gå en promenad med Saviko. Jag ska mocka och göra hela stallet. Och jag känner mig jättefin idag, eller inte. Men ja. Och jag känner att det är skitkallt. Alltså det är jävligt så jävla att det fryser typ näsan direkt. Usch vad kallt det var ute. I fan, jag har inga vantar. Eller jag har vantar men de ligger i stallet någonstans. Så jag hoppas jag hittar dem nu. Och alltså det är så jävla skönt att ha stallet precis där man bor. För då kan man bara gå ner och bara... Alltså allting går så mycket fortare än att man ska åka någonstans. Så jag är jävligt glad att jag har stallet här kan jag säga. Men det är ledigt här. Oh jävlar. Och så är det svårt för att det är så här frostigt. Alltså det är jättefint ute. Jag ska visa er. Ni ska få se. Jag vet inte hur mycket ni kommer se. Nu är solen i vägen. Men kolla här. Alltså ser inte ni att det här ser fint ut eller? Det är jättefrostigt och fint. Egentligen vill jag fota idag. Men jag är ingen som kan hjälpa mig. Så jag kände att nej vi skiter i att fota idag. Men frågan är vart mina hästisar är. De är någonstans i hagen. Så vi ska hämta grimskraft och grimma. Och hämta dem idag. Och sen efter att jag har hämtat dem så ska vi ta in dem. Och så ska jag börja med... Jag tänkte att jag börjar med Saviko idag. Och sen så tar vi Gomira efter. Så vi kan börja med att slänga in lite hö till Gomira. För att hon kommer nog vilja ha lite mat nu när hon ska stå inne själv. Så jag ska ta lite hö. Och bara plocka upp lite hö i en bås och slänga in åt henne. Ja, så jag börjar med det. Och sen... Så hämtar vi hästarna. I'm running out of time. Every day goes by so fast. And every moment counts, baby. I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. We can do what we like. We can do what we like, baby, while we're young. Hämta laddare för att min telefon så här dog och sen när jag startade om den så hade jag 10%, så nu har jag 10%, så därför var jag inne och hämta laddare nu. Sen så ska jag gå på med Saviko, men ni får inte följa med på den för jag kommer lämna telefonen i stallet så jag kan ladda, för jag behöver ladda som sagt, så jag kommer lämna telefonen i stallet och ladda den under tiden jag går på med dem med Saviko. Så jag känner bara att jag måste ladda för annars kan jag inte vlogga sen heller, och det vore ju lite tråkigt liksom. När man väl har... Det är därför jag vill ha vloggkamera, för att då kan man ladda upp den och sen håller den istället. Och de tål i kyla, det gör ju inte iPhone riktigt tyvärr. Så jag har bestämt att jag ska inte ens ha iPhone längre sen, för iPhone suger fan. Alltså det är fan sämst. Alltså jag gillade iPhone skitlänge. Och jag, alltså visst, fine, jag tycker väl fortfarande att det är okej att ha iPhone. Men det är inte det favoriten. Och nu ser jag att någon har rullat sig här inne. Så jag får borsta av henne en gång till. Men... Hej på er! Nu har jag varit ute med Saviko och det gick jättebra. Ni får ursäkta den här biten grejen, det är min laddare och jag vill inte ta ur den. Men jag var ute med Saviko och hon var jätteduktig. Hon var väldigt, väldigt pigg. Och typ var i luften några gånger, men hon är jättefin annars. Och för er som inte vet så mycket, för jag har inte berättat något om Saviko. Jag har bara pratat om min Gomira hela tiden. Men Saviko är mammas häst egentligen. Hon heter Saviko, fast hon heter Saviko Runner egentligen. Förut hade vi Saviko och Salome. Salome är... Savikos mamma. Men vi fick hastigt ta bort henne för ungefär 2 år sedan. Och det var då vi skaffade Gomira. Och det var då jag började vara med i stallet. Så innan det var jag typ aldrig i stallet. För att ingen av de här, varken Salome eller Saviko, var tillräckligt bra för mig. Och Saviko är en, ja vad är hon? Jag tror att hon är 10 kanske. Jag vet inte. Ja, något sånt. Och hon har...
hon har mamma största delen ansvaret för. Men mamma jobbar ju så mycket nu så mamma har ju inte riktigt helt, alltså hon har ju tiden. Och hon har varit så sjuk, det har varit massa med mamma nu och det var så mycket så att, ja. Men nu bestämde jag mig för att jag ska börja ta hand lite om Savico. Savico är väldigt känslig av sig. Så det är därför inte någon av oss rider henne just nu. Och mamma har inte haft tiden. Och skulle jag sitta upp på henne skulle det vara med att typ dö. För att Savico är knappt så att någon annan får vara nära än mamma. Hon är extremt känslig i så hur hon är. Och det är så att nu har jag ju börjat vara mycket i stallet. Och då är det klart att då får jag liksom ta hand om henne en hel del. Och då har hon börjat få förtroende för mig. Men innan det så hade hon absolut inget förtroende för mig. Och Savico har blivit dåligt behandlad på ställen där vi har haft henne uppstallad. Och hon har, alltså det har varit problem. Hon är väldigt försiktig och rädd av sig så att, ja. Och det är därför jag nästan aldrig har med mig någon till stallet heller. För att har man med sig någon så blir Savico galen. Och så, hon är väldigt svårflyttad. Så. Men jag har bestämt för att jag ska försöka få det bättre så att liksom någon annan än mamma bara kan ta hand om Savico. För det är lite svårt när det bara är en. Om det händer något, mamma, händer det något med mamma så är det liksom, vem ska ta hand om Savico då liksom. Så därför så gör jag det. Och det funkar jättebra tycker jag. Men det är så att det är klart det är lite svårt så där ibland. Men hon har börjat lita väldigt, väldigt mycket på mig. Och ja, idag var det lite bus. Men det är klart, hon har inte varit ute sedan jag var ute med henne sist. Och det är typ 2-3 veckor sedan. Så det är ett tag sedan. Så det är liksom inte så att hon är ute speciellt mycket. Utan hon går mest i hagen. Och det tycker jag är lite synd. Och det är därför jag har börjat ta hand om henne lite mer. Det är klart jag har ju borstat henne och så ibland på kvällen och sådär. Alltså det är ju klart att jag gör det, men jag har inte gått ut med henne så för att jag har inte känt mig själv, känt mig stabil och säker i att göra det. Men nu har jag börjat känna det. Men nu så ska jag sluta babbla och ta och jag funderar på att skippa rida min för jag fryser. Och jag är trött och Vomira däremot är, jag vet inte riktigt, det var väldigt, väldigt halt ute så jag kan inte rida ut med henne. Och ja, och det i på åken är det så här, jag gick lite nu med Savico och det är liksom, man sjunker typ ner för att det, ja, det är inget bra. Så det är ingen bra stans att rida. Då så tror jag att jag skippar att rida idag för att det känns inte som att det är värt att rida om det inte finns något bra ställe att rida på. Och Gomira ska ju som sagt bara skrittas lite då och då kan jag lika väl skippa det här nu känner jag. Så nu blir det bara en, jag tror att det bara blir en borstning på henne. Och sen släppa ut dem. För det känns inte som att jag pallar inte rida henne med tanke på att det var så halt ute och så här också. Och jag vill inte riskera att Gomira faller ihop liksom. För att hon är gammal också så då känner jag att nej, jag vill inte riskera någonting där. Så att vi skippar det helt enkelt och borstar lite grann. Och sen släpper vi ut dem och så gör jag istället. We can sleep under the stars or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Baby, while we're young. Så
stallet klart, allt är sopat, mockat, fyllt på och allting gjort. Och som sagt, på Mira så gjorde jag ingenting med. Och det är jag glad för när jag hade släppt ut dem. Så sprang hon iväg i värsta boxsprången och började bråka, eller så här. Var jättebusig ute. Så jag är nästan glad över att de inte, att jag inte leder dem. För hade jag gjort det hade jag nog åkt av. Hej, trodde du att du skulle få gå in igen? Hej, nej men du ska vara ute länge till. Ja, mamma släpper in er ikväll ju. Ja, nej men jag är glad att jag inte red. Och jag hör att det smäller lite nu med, så ja. Men nu så ska jag gå in, så att jag slutar vloggen här. Tack för att ni har tittat. Hoppas ni uppskattar stallvloggar. Och just det, jag skulle bara säga att jag kommer försöka få upp en vlogg i veckan nu. Oavsett om det är stallvlogg eller vanlig vlogg eller vad för vlogg det är. Utan en vlogg i veckan, ja, ska jag försöka få upp. Och alltså ibland kanske inte det går liksom. Men jag ska försöka i alla fall. Så får vi se. Men nu tänker jag i alla fall att jag avslutar dagens vlogg. Stallvloggdag. Och så ses vi i nästa vlogg. Hej då!